Göta artilleriregemente, A2, tillhör ett av flera truppslag som vaktat Göteborg genom åren. A2 flyttade 1895 in i det storslagna Kvibergs kasernetablissemang. Där fanns gott om plats också för alla värnpliktiga som strömmade till från 1901. Med det nya värnpliktssystemet räckte inte de mindre och vinterkalla mötes- och övningsplatserna till längre. Kasernerna bjöd på en helt annan komfort och närhet till goda kommunikationer. Arkitekten bakom Kvibergs kaserner var Erik Josefsson. Han ritade inte mindre än 43 kasernanläggningar i Sverige. Josefsson är också pappa till Livgardets kavallerikasern på Lidingövägen i Stockholm. Och Generalitetshuset på Östermalm, som användes av bland andra arméstaben i drygt 40 år. Kvibergs kaserner byggdes på Kvibergs ängar och tog 3 år att färdigställa. Byggnadsstilen erinrar om baltisk tegelgotik. 6,7 miljoner tegelstenar användes till ett 50-tal byggnader inom området. 1962 avvecklades A2 och Göteborgs luftvärnskår LV6 flyttade in. På den gamla exercisheden utanför kasernen anlade omkring år 1900 den svenska golfens fader, Viktor Zetterberg, en 6-håls golfbana. Heden används än idag för sportevenemang, som till exempel Gotia Cup.